födelse och dop. När en kvinna kände att hon var en liten kunde en avlägsen släkting visa sig för henne. Då visste hon vilket namn hennes barn skulle få och vilken släkting som skulle leva vidare genom hennes nya barn. Under födseln fanns många kvinnor med. Gudinnorna hjälpte till och lindrade smärtorna. Efteråt offrade man och tackade för deras hjälp. Man åt en gröt till deras ära. Och i denna gröt spådde man framtiden för mamman och barnet. Det gick till så att man lade 3 pinnar i gröten. En vit, en svart och en med inristade cirklar. Dessa pinnar lades sedan under dörrstocken. Om en pinne försvann var det ett tecken på sjukdom eller olycka. Om detta drabbade barnet, då antogs det att namnet kanske inte passade. I sådana fall kunde man besluta att byta namn. Det skulle driva bort sjukdomen. Det kunde också vara så att man blivit påtvingad ett oönskat namn. Kristendomen fanns hos oss redan på 1600-talet. Den nya religionen togs emot på olika sätt. En del gjorde motstånd, men de allra flesta försökte leva med båda religionerna sida vid sida. Kyrkan krävde att alla skulle döpas, vigas och begravas enligt kristen sed. På samma sätt som vid sjukdom ville man tvätta bort det oönskade namnet. Den nya namngivningsritualen genomfördes av en utsedd dopmoder. Hon tvättade bort det gamla namnet i ett renande bad. Man bytte det använda vattnet och värmde det på nytt. I vattnet lade man 2 kvistar varav den ena var formad som en ring. Hon lade också i en dopgåva i form av ett silver- eller mässingsföremål. Detta gavs efteråt till barnet. Ofta offrar man även till en skyddsande eller en avliden släkting. Nu skulle barnet vara tryggt för resten av livet.